fotboll på riktigt. Det är väl just det har man blivit varse under pandemin också, hur mycket det betyder. Alltså att för oss på planen att ha publiken på plats, alltså att det är liksom, det är fotboll, det är, de ska vara där och de ska stötta. Det betyder så mycket för så otroligt många människor. Och den glädjen det kan ge liksom att en supporter som stöttar sitt lag, alltså det kan göra en hel helg om man vinner sin match. Det är väl den glädjen som jag kommer att tänka på, det första jag kommer att tänka på. Det är för alla liksom.